Och 10. Vänster 2 plus öppnat, fullt över krön. I höger 5 minus. Vänster 5 minus, fullt stort krön. 80 håll vänster. Varning lyft, 30 sen vänster 2. Höger 5, 40. Upp, höger 4. Vänster 4 minus, liten katt över krön, 40. På vänster 4 plus, krön upp till vänster 4, 30. Varning höger 3 över krön, strångt. Sten ytter. Vänster 5 minus, höger 3, öppnar och fortsätter varning till höger 2. Vänster 2 plus över krön och öppnar på krön 60. Okej, höger 4 plus över krön 30, ner vänster 2 minus halvlång, över krön 50. Ner höger 3 plus halvlång, sten inner 80. Upp höger 4 plus, fortsätter över krön 40, höger 4, 40. Okej, vänster 4 minus halvlång, fortsätter över krön 50. Höger 4 minus halvlång, nyper 3, sten inner. Vänster 4, långt krön 20. Höger 4 plus, sen vänster 3 plus 80. Höger 5 minus, extra lång, håll i och 40, break, dubbelvarning, höger 1 i vägskär. Höger 1 i vägskär. Helvete, den är dum. Ja, en jävla extra lång den. Trångt, 30. Vänster 4 minus 60. Vänster 5 öppnar, halvlång 30. Sen lång, höger 3 plus 100. Upp. Okej, höger 4 plus över krön 50. Vänster 6, 50. Okej, vänster 4 plus över krön 300. Vänster 4 plus här, 300. Håll i. 300 till bortre krön. Och krön till krön. Och varning höger 4 plus lång. Höger 4 plus lång. Sten in 150. Och 0 vänster i vägskär. 40. Och 0 vänster. Vänster 6, 30. Okej, höger 4 minus. Vänster 3 minus, sten in 100. Krön i höger 5 minus, 60 ner. Varning vänster 5 minus och i höger 2 minus. Kommer höger 2 minus här, sten in, öppna 60. Höger 6 över krön 30. Krön i höger 6, 30. Håll höger, vänster 4 minus, sten in. Till höger 5. Vänster 5 över litet krön 40 längs mur, sen höger 4 minus, halvlång. Till vänster 3 plus 30. Vänster 5 minus, till höger 3 minus, sten in trångt och varning sen vänster 2 efter andra balen. Till höger 4 plus. Vänster 5, sten in, höger 4, krön i vänster 3, 30, break vänster 1. Vänster 1 i vägskäl här, 60. Vänster 5, halvlång 30, höger 3 minus 30, kort vänster 3, katt ytter, höger 6, vänster 4, höger 5, lyft 40, höger 4, 40 upp, vänster 3 minus, halvlång katt, och höger 4, halvlång, nyper 3, nyper 3 här, till vänster 4 minus 100, synlig höger 2 minus, där framme höger 2 minus, don't. Vänster 3 minus lång, don't, 30. Vänster 3 minus katt 50. Varning sprätt i osynlig höger 2 minus. Kommer osynlig höger 2 minus här, 40. Vänster 3 minus, nyper halvlång 50. Vänster 3 plus, sprätt till höger 5, 60. Upp och vänster 2, nyper 1, don't. Nyper 1, don't i vägskäl, sten inne. Krön 30, höger 4 minus, halvlång, kings 100, upp. Varning vänster 3 plus, över krön, lucka 40 och ner höger 3 minus, öppnar. Och fortsätter till ny höger 3, vänster 4, 40 och sen vänster 2, halvlång, sten inne, 50. Full vänster 6, över krön, 40. Höger 5, fullt krön 40, sen vänster 3 minus halvlång, sten vid brevlåda, ta höjd 40 och vänster 4 plus 30. Oh.
Höger 4, 40. Okej, höger 3 plus över krön. 40. Höger 3 minus. Vänster 5. Det är dåligt vattentryck, står det. Till höger 4 minus 80. Vänster 5, 60. Fuel pressure full low. Höger 5, lång 60. Upp och vänster 4 minus över krön. Lyft i höger 5 minus halvlång break efter skylt. Osynlig omgående höger 1 i vägskäl. Omgående höger 1 i vägskäl. 3 km kvar. Trångt. Nu är varningarna borta. Vänster 4, 30. Upp full höger 5 minus lång. Fortsätter över krön 250. Håll i. Synlig vänster 4, 80. Upp fullt krön 100. Full höger 4 plus 150. Pass höger 4 minus över krön sten inne 180. Över krön fullt förbi varningsskylt. Vad fan är det? Vänster 4 minus. Lång krön 40 höger 6 100 och varning chikanhåll vänster. Nu kommer balarna. Kommer balarna. Håll vänster. Höger 5 minus 40. Okej, vänster 4 minus över krön 250. Ner synlig vänster 4 minus 30. Inte så synlig just nu i alla fall. Ja, vänster 4 minus 30. Höger 4 minus över krön 80. Fullt krön i okej, vänster 5 plus 100. Höger 4 minus halvlång sten inne 30, vänster 5 minus 80. Okej, vänster 4, tidig sten inner 100. Okej, vänster 4 plus över mål. Krön i sen höger 4 minus.